Jag jobbar som EU-informatör, brukar jag kalla mig. Och har inneburit att man har träffat olika målgrupper. Det kan vara gymnasieklasser, det kan vara studieförbund, studiecirklar, det kan vara pensionärsföreningar, det kan vara en förskoleklass. För att berätta om liksom det sammanhang som Sverige är i Europa, så att vi är med i EU. Mm. Vad det innebär för oss och hur vi påverkas och hur vi kan påverka EU. Bra! Det känns ju otroligt roligt varenda dag att gå till jobbet. Och det, jag har inte haft något jobb tidigare där man har känt liksom att man knappt vill gå hem. Nej, men alltså att man har haft så mycket olika roliga saker man jobbar med som verkligen stimulerar en varje dag och hela tiden. Sen sover jag sjukt bra nu. Man tänker hela dagen med någon och det är inget som går på rutin direkt. Jag tror att i alla fall andra skulle beskriva mig som att jag har väldigt lätt för att lära mig nya saker. Jag lär mig dem ganska fort och det kan vara allt ifrån hur man bygger saker eller hur saker tekniskt funkar eller så, utan jag är bra på att lära mig nya saker fort. Det är nog min främsta styrka. Sen tycker jag att allt nästan är roligt också. Ted är bra på att se kunden, och det spelar ingen roll vilken storlek kunden har eller vilket liksom uppdrag vi får, utan Ted ser alla kunder som jätteviktiga. Och det spelar ingen roll om det är en kund som spenderar flera miljoner eller om det är en kund som spenderar 5 000. Ter är jätteduktig på sekunden, oavsett storlek och uppdrag. Mitt drömuppdrag vore att få fria händer. Att göra ganska precis vad man vill åt ett stort företag, ett internationellt företag. Fria händer vad gäller budget, fria händer vad gäller liksom kreativ höjd på det. Där tror jag att Ter skulle göra ett riktigt bra jobb. Det är bara 2 tagningar, va? Åh, gud vad jobbigt det här var.